Nu tänkte jag att vi kunde programmera lite spel med microbiten. Vi har ju börjat med Python och jag tänker att med LED-displayen skulle man kunna göra ett reaktionsspel av något slag. För det finns ju knappar här Ja. och man skulle kunna liksom trycka på knappen och sen är det något som händer på skärmen och Ja, att så man ska ska man. trycka på rätt tid också Ja, kanske. precis. Att liksom det är någon timer av något slag och sen så trycker man och om man lyckas så händer det någonting. Den typen av spel skulle jag vilja programmera, men jag har ju aldrig programmerat ett spel i Python förut. Så hur börjar vi med detta? Ja, vi får börja med att öppna editorn, tror jag. Så vi surfar iväg här till microbit.org och trycker på Let's Code. Och här kommer vi till de olika editorerna. Det här kan ju se lite olika ut beroende på när ni tittar, för de ändrar en hel del på Microbits hemsida. Men det vi letar efter det är Python, va? Ja, så vi söker på Python Editor. Och där är det en bra grej att öppna dokumentationssidor som en separat flik. Så att man alltid har tillgång till Ja. de olika dokumentationerna när man kodar. Och sen trycker jag på starta editorn. Och när den startar där så startar ju den med en exempelkod. Och delar av den här koden kommer vi behöva. Ja, vi Men kommer att använda inte det. all. Så vi låter det vara som det är så länge. Men det första jag är inne på det är ju själva visningen av det här. Att den liksom, när man kopplar i den och startar så ska den hela tiden visa den här visualiseringen med bilder på något Ja, sätt. Har du någon idé Nils på någon bra visualisering för det där? vi har ju använt bilder förut och en grej som jag tänker på är att det finns ju bilder som föreställer en klocka. I bildbiblioteket här Ja, tänker du på. precis. Så om jag går till images i Dokumentationen. dokumentationen. Ser vi alla bilder. Så ser ni där att Ja, det där finns ja. typ 12 stycken där. Ja, här finns det en mängd där det står image.clock och så Ja, en siffra efter. så det är en liten sträcka som pekar mot klockan 12 eller 1 eller 2 och så vidare. Så kan man få den att snurra om man visar upp dem väldigt Alltså om snabbt. jag skulle liksom i koden lägga in alla de här 12 så skulle jag kunna få dem att gå runt, runt, runt. Ja, precis. Men för att göra det lite lättare så finns det ett sätt där man inte behöver lägga in alla 12, men att man bara behöver en rad Jaha, kod. ja det verkar ju mycket bättre. Ja, och jag hittade den i ett exempel som finns under Direction. Direction. Där har de ett exempel där de bygger ett Ska vi se. kompass som använder samma bilder. Där hade vi direction. Jag tyckte det var ett väldigt Vad sa du? I snyggt sätt. kompass här. Ja, så där Men ser vi där. ett exempel där de. Där står det all clocks, det är den du tänker på. Precis. Och i den här hakparentesen här så står det needle. Och jag ser ju ovanför här att needle är en variabel för någonting. Men den kanske vi inte behöver då, eller? Nej, så vi tar bara den där raden som visar bilden. Men det är ju bra att veta att den här variabeln, den här siffran som man ska sätta in i de här raka parenteser, det ska vara ett siffra mellan 0 och 11. För det är ju 12 bilder, men den börjar med 0. För det är ganska ofta så i programmering. Att det börjar med 0 och inte Ja, 1. ja. Så den här som jag nu kopierade, den ska jag klistra in här i min kod. Och jag tänker mig att jag gissar att jag ersätter den här displayen Hello World med Ja, bilden. det jag vill visa då. Och så Ja. tar jag bort den här hjärtat här, för det behöver vi inte heller. Nej. Men jag behöver väl inte, jag ska väl inte använda needle här, utan jag Nej. ska lägga in någon annan variabel. Ja, så där vill vi ha ett siffra, men det där siffret ska ju ändra på sig väldigt, hela tiden. Så då kommer vi använda oss av en variabel. Och Vad ska jag kalla den för? ja, det får vi hitta på själv. Den kan heta vad som helst egentligen. Ja. Vad brukar man kalla variabler för? I sådana här fall så är det ganska ofta att man använder bokstaven i som står för index på engelska. Så om jag gör på det här viset, där den då visar alla klockor, image.allclocks i, då är det i som ska bestämma vilken av de här 12 olika bilderna det är som Precis, visas. ja. Så då gissar jag att jag måste innan det här förklara vad i är för någonting. Ja, det ska vi göra. Som en variabel. Ja. Och eftersom vi vill gå igenom alla bilder som finns så ska vi göra det inne i en loop. Och det finns en loop som heter for loop. Okej, så innan det här så ska det vara en for loop. Precis. Så då Och skriver vi for. Och i den här editor så kan du nu trycka på tab och så får man lite exempel på hur man använder ett sånt här loop. okej, så jag trycker på tab nu. Ja.
Och då dyker det upp en exempeltext här. Mm. For item in items. Ja. Så i det här fallet så blir det vår, istället för item så skriver vi i vår. Så det, här ska det bara vara i, att det är i som är det som ska hända någonting med. Ja, den ska ändra på sig. Och då den ska gå igenom de siffror 0 till 11. Och det gör man genom att skriva in, istället för item så ska det stå range. Range som är ett spann, att det är liksom från detta till det här. Mm. Så då skriver jag range. Och öppen parentes. Öppen parentes, direkt efteråt. Ja. Och då blir det 0,12. 0 och komma 12, från 0 till 12. Ja, men inte 12 finns inte med. Men man ska skriva det på det viset ändå. Och sen så stänger jag parentesen. Mm. Och kolonet, ska det vara kvar där? Den ska vara kvar. Vad händer om man inte har ett kolon där till exempel? Ja, då kommer microbiten att säga att det är någonting fel på din kod. Och då står det på displayen. Och då oftast så ser den vilken rad, vilken line som är fel. Så i det här fallet så skulle den säga line 6, jag förstår ingenting av det. Okej, och då skulle vi behöva gå tillbaka och titta på line 6, liksom rad nummer 6, vad det är för fel här. Mm. Så nu har vi satt den här variabeln och den här raden 7 här med kommentar, den kan vi ta bort, va? Den kan vi ta bort. Men den visar ju att, att man ska ha all kod som ska ligga på insidan av den här for loop ska ju vara indenterad på samma sätt. Så det betyder att det här ska vara inuti for loopen? Ja, så vi behöver en tab där. Okej, så jag lägger in en tab där och likadant här framför sleep. Ja, den ska också ligga på insidan av den här for loop. Så nu har vi två loops, vi har en while loop. På insidan av den har vi en for loop och på insidan av den har vi vår kod. Okej, och sleep, det anger tiden mellan varje bild visas då? Ja, så den väntar. Nu är det 2 sekunder den väntar mellan. Det är väldigt länge, det blir ett väldigt långsamt spel. Det ska bli lite snabbare. Ska vi sätta den till, till 150 kanske, eller 200 eller någonting? 200 eller? Sådär, vi prövar med det, ser vi hur det går. Men nu behöver jag ju programmera hur det funkar. Alltså jag vill ju att den ska kunna stanna. Jag vill ju veta om när den är på en viss punkt. Ja, du ska trycka på knappen. Och att jag ska trycka på knappen precis. Då. Så egentligen vill vi att känna igen att du trycker på en knapp. Och då ska det vara rätt moment. Ja, just det, för inputen blir knappen och då ska den känna av antingen om den är där den ska vara eller om den är någon annanstans. Mm. Och så ska det synas någonting om det blir det ena eller andra då. Så då behöver jag skriva in ett knapptryckning helt enkelt. Mm. Vi kan, för att känna igen om trycken, om knappen är tryckt, så blir det ett if-statement. Och den ska jag lägga inuti for-loopen här? Ja. Och innan sleep? Eller efter sleep kanske? Kan man ta det efter sleep? Så här. Mm. Så ska if. Ja, if. Och då, hur var det nu igen? Hur känner man igen att man trycker på en knapp? Vi kan ju gå in på dokumentation. Det finns ju säkert beskriven där också. Hur man skriver den igen. Jag går in här i dokumentationen. Och så finns det buttons där. Ja, där. Det hade sin egen kategori till och med. Ja. Och här inne någonstans, om vi bläddrar lite så kanske vi har tur att hitta lite kod som hjälper oss med hur det kan se ut. Jag tror lite mer neråt. Så fanns det flera exempel. Mm. Vi går ner och ser. Där kommer den. Ah, här. Där ser jag en if button A is pressed. Om knapp A är nedtryckt. Så ska den göra någonting. Så ska den. Det är den raden vi behöver ha. Mm. Då tar jag den här och kopierar den och lägger in den. Och då ska den vara där. Med ännu en parentes, va? Eller ska den vara här? Eller ska den ska vara ligga där. Den ska ligga här. Mm. För det ska hända samtidigt i den for loopen. Ja, precis. Nu har vi missat en i där i början. Det ska vara if. Ja, just det. Titta. Där ska det vara ett i. Det är bra när man har två personer som man håller koll på kod. Precis. Så nu, om knapp A är tryckt, då ska det vara någonting i den. Nej, det behövs inte. Det behöver inte vara. Det är bara så här som man kollar om det här stämmer. Och då ska if-satsen vara inuti den. Ja, så nu på nästa rad. Som ni ser är den lite till höger igen. Och det här är vad som ska hända när vi trycker på den här knappen. Så jag tänker att när den här strecket kommer till knappen här, då ska man trycka på den. Mm. Men
Och då ska vi tänka här, det är ju 12 bilder och noll där det börjar är väl gissningsvis uppåt, va? Ja. Så då borde liksom, jag tänker på vilken bild det är som jag ska använda här för att få den. Och, så om du vill ha bilden där den pekar mot knappen. Då blir det antagligen 9 då. Ja. Så då ska vi se här, då ska jag skriva. Så nu ska vi titta om, när vi trycker på den här knappen, om vi är på rätt bild. Så hur kollar vi om vi är på rätt bild? Ja, det blir en if-sats då. Ja. Så det är om. If, ja. Om och sen den här variabeln då? Ja, så vi har ju den här i-variabel som håller koll på vilken bild vi använder. Så om i-variabeln är den bilden som vi tänker oss, det vill säga 9 då. Mm. Och då skriver jag lika med? Ja, nästan. Det ska vara dubbelt lika med tecken. Varför då? För att nu vill vi kolla om någonting är sant. Vi vill kolla om i är lika med 9. Och då behöver man 2 lika med. För om jag bara har en lika med, då tror den att i är lika med 9, att själva i-värdet att är 9. Att vi sätter 9. Sätter i till att vara 9. Ja, precis. Men nu vill vi att ställa frågan om i är 9 och då blir det 2 lika med. Ja. Så det här är någonting som man lätt skulle kunna göra fel. Och då behöver vi en kolon där. Ett kolon. Ja. Och sen så vill vi att det ska hända någonting då. Mm. Vad är det som ska hända? Då vill jag att den ska säga hurra. Mm. För man har lyckats. Så då blir det ju det här som vi använde tidigare, kanske display. Och så ska den scrolla texten. Ja. Display.scroll. Och sen blir det en parentes. Och så blir det en sån här fnutt. Ja. Och så skriver jag hurra fnutt. Och så stänger jag parentesen. Mm. Jättebra. Och sen så vill jag ju då. Kanske om vi trycker på fel moment eller någonting annat. Ja, och då blir det ju inte if utan det blir else. Ja, så. Det ska vara lite en steg till och vänster. Och den ska vara där för den hänger ihop if. Med if. Mm. Och kolon. If. Else. Kolon. Nästa rad. Nästa rad. Och då vill jag, då blir det ju samma display som är, som jag kopierar den här raden här. Och så byter jag ut innehållet i den här. Ja, så det här kommer att hända när i är inte lika med i. Ja, precis. Så det är bara den första raden, då är det hurra. Och den andra raden så är det bu, utropstecken, med 2 u. Då så. Då borde jag väl vara ganska klar, va? Jag tror det. Ska vi pröva att ladda över koden och se om det här funkar? Se om jag har gjort något fel. Trycka på download och få ner koden till Finder. Och ska vi se om den hittar microbiten. Där dök den upp. Då drar vi in den till microbiten. Mm. Och laddar över koden. Ska vi se om den blinkar till. Det gjorde den. Och den blinkar där. Så då får vi snart spelet. Vara klar. Ja, där kom spelet igång. Och jag då trycker på A när den kommer till rätt ställe. Ska vi se om jag lyckas vinna spelet. Ja. Ja. Hurra. Hurra. Och sen om jag då trycker när den då inte är där, då står det bu. Ja, det funkar det. Så på det här sättet så kan man göra ett enkelt spel i Python. Och vi har tittat på if-satser och vi har tittat på for-satser. For-loops. Och vi har tittat på hur man kan jobba med variabler. Mm.